ner snuten i ett nötskal. Ha? Jag menar, sätta dit den för att man kör utan säkerhetsbälte eller springer mot röd gubbe. Det fixar de. Men förhindrat inbrott, det fixar de fan inte. Jag menar, vad betalar jag skatt för egentligen? Där är glas också. Ja, men ta och sopa upp det du då. Jag måste ringa glasmästaren. Och det kommer naturligtvis inte kosta en spänn. Jag tror inte jag känner någon som är lika förbannad som du jämt. Upptaget. Helvete. Och är det inte inbrott så är det någon som försöker sko sig på en. Ja, det gäller inte dig. Du är familjen, du tillhör klanen. Ja, fast det är klart. Ju snabbare du börjar jobba här i närköpet, desto bättre blir det. Hajar då? Du kan ju inte glassa runt på en räkmacka hur länge som helst. Du måste ju för fan börja jobba någon gång. Ta lite ansvar. Jag ska det, men inte här. Alltså inte. Så det här duger inte åt dig då, eller? Va? Jag vill fixa någonting eget. Jag vill göra någonting själv. Ja, men Jimmy, lyssna på det. Vad ska du bli då? Kung. Ledsen, men det knäger redan upptaget. Jag hittar nog på något. Bra, för så länge du vägrar att jobba här så tycker jag att du ska pröjsa för det hemma. Det där är utpressning. Skitsnack, det är bara sätt att få det här att det kostar pengar att glida runt och lata sig. Ja, men det här är ju inte klokt. Va? Har du krossat varenda ruta i stan innan? Du, det är en massa glas här också. Sätt fart. Vad gör du? Lugna ner dig. Vet du vad en mobiltelefon kostar? Va? Du är ju kung. Du har väl råd. Sopa själv. Hör du, Jim? God morgon. Ja, god morgon. God morgon allihopa. Har ni sovit gott? Så, ska vi se här. Du, får jag fråga dig så? Ja, visst. Varför ska vi stiga upp så här tidigt egentligen? Det är för att vi ska hinna utnyttja all tid. All min tid kommer att gå åt att känna hur trött jag är. Bimbo, det går över när du ser allt vad man kan hitta på här ute. Du kan börja med att titta på utsikten till exempel. Här har jag en matlista, ett matschema kanske man ska säga. Och där står det så här att lunchen idag tar Lisen och Abby hand om. Sanna. Sanna, lugn, jag är inte klar än. Det står så här också att efter lunchen så diskar Sanna och Taggen. Ja, vi kommer att turas om sen. Alla kommer att få diska, alla kommer att få laga mat. Då så, hörrni. Det var väl allt just nu. Ser ni till att ni sköter det som man slipper skämmas för det där ute. Så. Det var en helt otrolig känsla för vilka som går ihop med vilka. Ser du? Oja, vad kul. Vad missar jag nu? Hur är det med dig då? Om jag inte har fått lungcancer av allt ditt rökande så mår jag alldeles utmärkt, tack. Jag vet att jag ska lägga honom. Det är äckligt. Jag tömmer det ena askfatet efter det andra. Jag vet. Det luktar illa. Jag vet, morsan, jag vet. Du luktar illa. Ja, men lägg av, jag är ingen barnunge. När du var tonåring ville du alltid ha en motorcykel. Det är för stor för att mutas. Du skulle ha fått en redan då, mot att du slutar röka. Jag vill inte ha en motorcykel. Det går inte att köpa mig. Om du slutar att röka, så ska jag bjuda dig på Sveriges alla EM-kvalmatcher. Var de än spelas. Ja. Kvalmatcherna? Mm-mm. Är det på riktigt? Alltså. Inte borta matcherna då? Jo. Borta matcherna med. Ja, jag har inget pass. Du kommer inte att glömma. Varför skulle jag glömma det? Duktig pojke. Du låter mig vara i fred. Men det var inte min idé att jag skulle ta lunch med Abby. Var det inte? Så kan jag hitta på det helt själv. Stor risk. Men det var så, jag lovar. Lägg av nu, Lisen. Men jag är inte intresserad av, men ni fattar ju inte. Nej, det är det som är så jävla ruttet. Vadå då? Jag vet vad du är intresserad av. Gör du?
Ja, men du kan lägga av, för jag blir inte svartsjuk. Ja, idag är det Kents första dag i hans nya liv. Det blir bra för honom det. Träna flickorna i basket och så här. Han kommer att må bättre än någonsin. Mm, kan man tänka sig, det gick. Mm, det var inte lätt att övertala honom att ta jobbet. Jobbet, jag visste, jag var dum. Jag tänkte på rökningen. Ska han sluta röka? Ja, han sa att han var för gammal för att mutas. Ja, vad fick honom att bestämma sig? Jag mutade honom. Tycker du inte att det är tråkigt att sluta jobba? Mm. Jag har ju mer tid tillsammans med dig. Ja, det är just det jag menar. Men Gun. Det måste ju vara fasansfullt att leva med en människa som ena dagen är som vanligt och nästa är alldeles borta i huvudet. Det vore mera fasansfullt att leva utan den människan. Jag orkar ju knappt med mig själv. Hur ska du då orka med mig? Jag menar, om du inte ens får vila dig några timmar från mig på jobbet. Gunvor, har jag någonsin berättat för dig att jag älskar dig? Jag vet inte. Har du sagt det så jag glömt det. Så du kan gärna säga det igen. Jag älskar dig. Mm. 534,50. Hej. Hej. Har det varit inbrott här? Ja, skadegörelse i alla fall. Usch, det är ju förfärligt. Saknar du våra tonåringar då? Ja, det är inte utan att det är lite tomt. Hur är det? Jo, tack. Ja, det är ju en del att hinna ifatt med. Ja, jag tycker nu att när man slipper ansvaret så känner man sig liksom handlingsförlamad. Jag vet inte hur jag bäst ska använda tiden. Nej, det är precis så som jag känner. Ja, det är så dumt, Lena. Jag verkligen... Jag tänkte att jag skulle ringa så många gånger. Men när vi kunde... Ja, äta ihop. Ja, men gärna. Ja. Men du, tjejmiddag vore ju jättekul. Ja. Men jag ringer Agneta så jag bor ju hos henne, så kan du väl ta Mimmi. Ja, oh, du menar nu, ikväll ja, alltså? Ja, visst, vi har ju bet. Ja, ja. Vad tycker alla om då? Beff bourguignon, nej, men, Birgitta, gör det lätt för dig. Ta tacos eller något. Tacos? Ja, och guacamole. Det svänger man ihop på nolltid. Guacamole. Men varför ska du sluta värre? Ja, jag har kört mina lopp. Och förresten så har jag en hel del annat att stå i. Det kommer att bli konstigt. Du tillhör ju 3 kronor. Jo, men det är så ont om jobb. Vi måste låta de yngre ta över, så ni får nog vänja er vid den här nya i alla fall. Det blir inte så lätt. Vi är vana vid dig. Jo, men nu kommer en man i sina bästa år som orkar bättre och som är full av nya idéer, förstår du? Jo, du, Salongo. Jag får inte be dig att hålla ett öga på honom. Ska jag? Har han gjort något? Ja, men du vet, vi behöver alla lite stöd så där i början, eller hur? Sant. Men det kommer att bli tomt här utan dig. Det blir inte tomt. Jag fortsätter ju som kassör i idrottsföreningen. Så mig blir ni inte av med så lätt. Men tänk om du ramlar av. Men det gör jag inte. Ja, det rider förut. Ja, men det är väl på tiden att jag gör det så. Ja, det är väl inte bästa läget nu i 7:e månaden. Varför inte det? Man kanske aldrig får chansen igen. Man vet ju aldrig vad som händer. Men jag bara kunde få pannade stövlarna. Du fattar inte hur det känns. Jag vill ju, men jag kan inte. Förlåt att jag skrattar, men jag vet hur det känns. Efter ett par video och jag. Jag skulle nog också behöva en sån där stol. Jag orkar inte mera längre. Jag orkar inte. Titta här, små turturduver, vad jag har grejat åt er. Häst och vagn. Inte dåligt, va? Vad kul. Ja?
Vilken tid var det, sa du? Klockan 7. Okej. Jimmy? Bjuder du på kaffe och macka? Visst. Vadå, får du ingen frukost hemma än? Jag behöver en kort semester på ett par timmar bara. Oj då. Har du och Olga bråkat? Alltså, det är de tre fraser som hon ekar hela dagen. Olga want present. Have you got a job yet? Olga housewife. Vadå Olga housewife? Hon gör ju fan ingenting. Herregud, Jimmy. Jag har ju bara varit gifta för månader. Det borde finnas ångervecka. Tjena. Kör. Trodde du var kär i Olga? Hallå. Jag vet inte. Men vadå? Gick det för fort allting? Eller? Ja. Ni kunde ha väntat då. Vänt? Ja, nej, vi kunde inte ha väntat. Det var liksom inte läge för att vänta. Reine står där, och jag och Olga. Ska jag säga till Reine, vi har lust att diskutera lite. Jag hade snott hans tjej mitt framför ögonen på honom. Hans fästmö. Och kolla in, jag kunde ha fixat att han blev förbannad, men att han sen vände och blev schysst. Vad var det för något? Du, Reine hade förstått. Dessutom tog det inte särskilt lång tid för honom att komma över Olga. Nu skulle jag veta då. Men du, jag tror inte att du och Olga kan hitta tillbaka till varandra. Om du ger lite tid. Mm. Jag ska försöka, men ibland måste man trycka på paus. Ja, ja, jag stödjer dig vad du gör, det vet du. Mm. Kanske skaffa ett hund istället. Allt det här jobbet innan man ens har kommit upp på hästen. Har jag någonsin sagt till dig vad jag tycker om hästar egentligen? Ett tusental gånger, men ta en gång till. Du, Sanna. Det här med Katarina och mamma och alltihop. Oj, ännu en sak som du älskar att tjafsa om. Ja, men vi hinner ju faktiskt aldrig komma till punkt någon gång. Det är väl knappast mitt fel. Katta är ju där jämt. Tycker du så illa om henne? Hon är fruktansvärt tröttsam. Ja, men det kan du också vara ibland. Blanda inte in mig i det här. Du får göra vad du vill med henne, men jag vill inte veta. Ja, men jag tycker faktiskt väldigt mycket om henne. Pappa, jag vill inte veta. Ja, men om ni kan bli vänner och... Ja, och gå och käka hamburgare och gå på bio och ha det mysigt tillsammans. Glöm det. Varför kan du inte bjuda till lite grann, liksom? Du kan hålla på och fippla med henne hur mycket du vill, men hon blir aldrig min kompis. Och tror att hon ska bli min nya morsa så kan du ju glömma det. Jag är lite för gammal för det. Jag vill bara att vi reder ut detta. Kan du göra med henne? Jag har en mamma. Jag har vänner. Hon är ingenting. Inte ens för att hon betyder någonting för mig. Nej. Jag är klar. Hur går det för dig? Tack så mycket. Det är inte billigt det där, va? Hörru du, det var inte middagen du lämnade mig med sist heller. Som ett litet blåmärke bara längre. Vad menar du? Va? Ja, är det någonting du är bra på så är det väl att söka stöd och tröst någonstans. Men hörru du, dratt upp den diskussionen här. Vad har du gjort med hon? Det är ingen diskussion, Reine, det är bara fakta. Ja, men jag är trött på att klara allting själv. Tycker du klarar alldeles utmärkt? Tycker du? Ja. Ja, men jag vill inte. Jag vill dela det med någon. Med dig, Minnie. Mm, du säger ju aldrig de magiska orden. Ja, vilka är de? Att jag älskar dig. Nej, nej. Att jag vill gifta mig med dig. Va? Nej, det är ju så trevliga ord alltihop, men inte dem. Vad är det för ord du snackar om då? Att du inte bara vill gifta dig med mig, utan att du vill dela allting annat också med mig, skriftligen. Du, om vi gifter oss, Mimmi, så får vi ju hälften. Skriftligt, Reine. 50-50. Men varför ska du in i affärerna på det här sättet för? Men se er omkring. Va? Det är ju bara en massa problem som kostar pengar. Du, problemen har jag redan betalt för. Nu vill jag ha del i vinsten också. Du, kan vi inte käka middag ikväll och snacka om det? Va? Jag har redan sagt allt jag ska säga. Dessutom är jag redan bortbjuden ikväll. Till vem då? Till vem då? Hur går det för dig? Vad är det där?
Du, var det makaronerna? Åh, det kommer, det kommer! Åh, äckligt! Åh, vad har jag sett? Alldeles skägg! Så äckligt! Sätt dig eller lägg dig så bekvämt som möjligt. Slut ögonen och spänn vänstra handen hårt. Håll kvar spänningen i vänstra handen medan du tar ett djupt andetag. Andas in och håll andan. Håll andan och känn spänningen i bröstet och vänster handen. Och andas ut. Och slappna av i vänster handen och i hela kroppen. Lägg märke till skillnaden när kroppen slappnar av. Färdig! Nå, tyckte du att avslappningsbandet hjälpte? Ja, det är perfekt. Det är bättre. Vad bra, du ser mycket lugnare ut. Du får väl sätta på det varje gång som du blir röksugen. Ja, det kanske kan bli lite tjatigt, vet du, men... What's wrong? You look hysterical. I hope this diet will work. Du är ju redan smal. För smal. No, I don't want to look like them evolve. Du behöver inte oroa dig. Jag har betalat för maten själv. Ja, men du kanske tycker att jag är lite väl hård, men det är bara för ditt eget bästa. Nej, Reine. Allting du gör är för Reines bästa. Lunch, Reine? Vitt vin och proteiner. Nej, tack, hörru. Du, det var ett jäkla taskigt påhopp det där, Jimmy. Ja, det är möjligt. Men det var ärligt. Och det var för ditt eget bästa. Alltså, du kommer bli exakt som din morsa vacker då, vet du? Hur är hon då, tycker du? Så fort man är uppriktig så har man bara sarkasmer tillbaka. Nej, men titta. Nu blir det nästan synd om Reine. Exakt så säger hon också. Ja, men hon har ju rätt. Alltså, det är löjligt om hela den här grejen ska stupa på en sån skitsak. Vilken skitsak? Ja, vad ska hon med delägarskap till? Jag har väl alltid gett henne det hon behöver. Hörru, om hon vill gå tillbaka till dig en gång till efter allt det där, då är det bara för dig att skriva på de här papperna. It's so nice that you're good friends again. Can you give Olga more wine? Vad håller du på med? Very stewardess diet. Lots of egg and lots of white wine. And Olga will be beautiful. Nej. Där kommer han. Den nye. Jaså, han? Ja, han borde väl vara på ingående nu. Ja, men se, där har vi honom. Kanta? Mm. Herregud. Ska jag behöva jobba med en alkoholiserad loser? Hörru du, Agneta, man ska alltid se på folk som om det var för första gången. Det blir bra, Agneta. Han är ju mycket bättre nu, säger alla. Vilka alla säger det? Hörru du, tror du verkligen att jag skulle rekommendera honom hit ifall han inte var i fin form, va? Hej, Kent. Mm. Jag tror att jag kommer svimma. Va? Men vad är det med er? Ta dem här. Kent försöker sluta röka. Toppform. Verkligen fin form. Kom in. Står jag? Nej. Det här kan vänta några minuter. Vad är det? Jag har alltid blivit fel som helst. Jaha, hur då? Ingenting blev mindre fel av att jag tog lunch med Abby.
Nej, just det. Alva nämnde någonting om det. Jag fattar inte riktigt vad hon var ute efter, men... Du tycker inte om Abby, är det så? Jo. Men det var att... Sanna trodde att jag tycker för mycket om honom. Och vad Abby tror, det vet jag inte. Men det är väl bra att man gillar varandra, menar jag? Ja, men... Abby är Sannas. Ja. Då är det väl ingen fara på taket då? Jo, men... Hon gjorde slut med honom för att hon trodde att han var kär i mig. Men Tarkan tror att jag gillar honom. Mhm. Men vem gillar Abby då? Han gillar oss allihop. Men han var kär i Sanna. Men han tror att Sanna är kär i Tarkan. Men jag tror tvärtom att det är Tarkan som är kär i Sanna. Jaha. Men vem är Sanna kär i då? Abby eller Tarkan, jag vet inte. Hon blir sur på mig för att jag är med Abby. Hon tycker om att bli tröstad av Tarkan. Ja, då hade jag rätt då. Ja, att du är kär i Abby. Nej. Nähä. Ja, Lisen, det här verkar ju långt mycket svårare att hänga med i än en doktorsavhandling om kyrkans separation från staten. Du, vi gör så här. Jag försöker sätta mig in i det här och så kan vi talas vid lite senare. Ska vi säga så? Mm. Hej då. Jag kommer. Hej! Välkomna! Stig in! Vad fin du är, Birgitta. Du satt upp för vår skull. Ja, och du! Men vad fint det här var. Tycker du? Vilken läcker färg. Tack. Varsågod. Åh, tack! En sombrero. Jag kan ha till allt. Jaså. Kan jag lägga den? Ja, lägg den bara där. Varsågod. Anna, kolla vad snyggt du har gjort. Birgitta, jag sa att du skulle göra det lätt för dig. Du har lagt ner ett jättejobb. Ja. Nej, men det där, det var väl ingenting. Det enda som var lite besvärligt var att baka tacoskalen. Har du bakat dem? De finns att köpa överallt, Birgitta. Kostar ingenting. Yes. Ja, jag är i alla fall med det enda som gäller ikväll och det är tequila. Hur mycket tequila som helst. Jaha, så bra då. Hur skön och hur ljuv är du icke, du kärlek så följd av lust. Må din barm vara mig så som vinträdets klasar och doften av din andedräkt så som äpplens doft. Och din mun så som ljuvaste vin. Jag är min väns och till mig står hans åtrå. Ke? Ke? Inte visste jag att du var en sån höjare på språkklimax. Jag tycker du snarare lät som något porrigt. Porrigt? Oerhört estetisk och kristen porr i så fall. Det här var ett citat ur Höga visan. Och jag tänkte att jag skulle be er fundera lite över vad kärlek egentligen innebär. Vad betyder kärlek för er, för dig, Bimbo? Att vänta barn. Mm. Och vilja sätta på någon fast den sitter i rullstol. Kärlek och tycker hon är en höjdare för som säger helt sjuka grejer. Nåväl, jag hade ju tänkt mig kanske ett något mer filosofiskt resonemang, men okej. Okay. Finns det ingen som tycker att det finns en poäng i att hålla lite på sig? Jo, du. Kärlek är att kunna lita på någon helt och hållet. Kärlek är att våga vara sig själv. Att kunna skratta ihop. Men är kärlek och vänskap så olikt varann egentligen? Hur ska man kunna älska varandra utan att vara vänner? Någon skillnad måste det väl ändå finnas. Kärlek betyder ju passion också. Men är det passionen som talar om att det är kärlek? Och vad är då vänskap i så fall? Att prata om allt. Och även det som känns jobbigt. Att inte behöva vara svartsjuk.
Att inte behöva tävla. Kunna lämna någon i fred utan att det behöver betyda goodbye forever. Att kunna skratta ihop. Mm. Jag tror att Abby har rätt där. Det är viktigt att kunna skratta ihop och visa att man respekterar varandra. Och då menar jag alltså att man skrattar tillsammans och inte åt. Bimbo, kan du respektera mig lite och flytta på dig? Det skulle vara rätt skönt att prova på att andas lite. Bra idéer. Bara. Ja, men alltså det här var absolut godaste tacos som var... Tacosar. Tack. Godaste mexikanmaten jag har ätit. Mer tequila. Ja, nej, men jag har så mycket. Tack. Måste man ha salt och citron, hörni, varje gång? Ja, det måste man. Det är spritkultur. Okej. Skål för att katterna borta vid dotter kan dansa på bordet. Skål. Och jag saknar dem lite grann. Faktiskt. Hur går det för Klimax och Bimbo nu, tycker du? Jo, det går jättebra. Men det kan ju ändå inte vara så lätt. Så unga och ja, allt annat. Men det är inga problem. Ja. Skulle du inte vara med på resan? Jag tycker inte om sådana där evenemang. Varför inte det då? Ja, för att... så. Nej, nu pratar vi om något trevligare. Jag ska hämta mera såna här tacosar. Alltså det här receptet. Jag bara måste ha receptet, Birgitta. Nej, nu har jag bestämt mig. Alltså, vill Mimmi göra vår kärlek till en ekonomisk transaktion, då får det vara. Ja. Är det allt du har att säga, va? Kan man få be om lite engagemang, kanske? Du, allt snurrar inte bara inte. Jag skiter väl i dina små problem. Vad är det med dig nu då? Har väl annat att tänka på än dig, va? Är det något som har hänt? Sluta att röka. Va? Ja, men det är ju kanon, Kenta. Grattis, hur länge har du hållit upp? 9 timmar och 32 minuter. Oj då, så länge. Lycka till med resten av livet. Du, jag kommer bli rik, vacker och berömd. Ja, vad bra. Då kanske Mimmi vill ta det tillbaka, va? 10 years after, vet du. Hon verkar ju inte tänka på annat än pengar nu för tiden. Nej, du. Hon var alldeles för vass för dig, men det har du aldrig hajat. Du, hon vill ha en liten diskussion om stålarna innan hon tar mig tillbaka bara. Ja, hej Mimmi. Hon har hittat en lucka i försvaret. Sorry I disturb. I will just get my dinner. Jaså, ska du ha ett ägg till, eller? No egg, no need. Olga will be very thin. Så här gör du det inne, fattar du? För en timme sen så kunde jag bara jonglera med en apelsin. Lägg av med det där. Finns det inget bättre att använda de där händerna till än det där? Vad brukar tjejerna göra när de lägger av och röker? De stickar. Fan vet. Jo, det gör de. Men inte det. Fan vet vad jag ska göra med Mimmi. Tror du hade bestämt det? Jag börjar förstå poängen med det där med saltet och citronen nu faktiskt. Ja, stopp, Birgitta. Nu ska du och Leif få ihop det igen då, Lena. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. Nej, det menar du inte. Ni var ju som skapta för varandra. Ja, nu förklarar du katta då. Ja. Sex. Tack så bra. Nej, det finns bara en utväg nu. Skilsmässa. Nej, men Lena. Ja. Inte det lite väl drastiskt? Ni kan väl se tiden an? Jag har inte den tiden. Jag vill leva nu. Men Kara växer ju inte på trän precis. Nej, vilka somliga av oss är pinsamt medvetna. Jag vill inte ha någon ny Kara. Säger du nu, ja. Vänta till efter ett halvårs torka. Ja, men livet är väl något mer än ett halvtaskigt förhållande till en kar som varken ser eller hör en. Ja, heller man som inte ser den än ingen alls. Mm. Ni tjejer, visst kan man leva utan karar och sex, va? Men vill man? Ja, allting är väl bara en fråga om tillgång och efterfrågan. Bra, Birgitta, det är bra talat. Nej, jag vill hellre ha ett nytt arbete, en ny utmaning. Vänta, har du något på gång? Jag tror det.
Ja du, du kommer säkert att träffa en sån här riktig goding. Så här. Gud, det är det enda ni kan tänka på. Karar. Mm. Oh. Ja. Jag tänker nog mera på bristen på dem, ja. Tjej. Bra, pappa. En tuff tjej. Mallig tjej. Stödig tjej. Ta, får. Den som sa att han var... Du får inte prata. Inte. Inget. Inga. Bodybuilder. inga snygga killar. Precis. Stöddig tjej för inga snygga killar. Sanna. Lisa, vänta. Nu är din tur. Vänt. Jag har magen. Skyll på magen, du måste ändå göra. Ja, hallå. Hallå, ja. Leine. Ja, hej. Va, nej, du får tala högre, annars hör jag inte vad du säger. Nej. Vem ska gifta sig? Simma. Jaha, grattis. Med vem? Något på vatten. Jaha, du är säker den här gången alltså. Ja, och framförallt har du underrättat den blivande bruden. En... Nej, ja, men... En svan! Nej, men Reine, vi gör så här, jag har ett förslag. Att jag sätter helt enkelt ihop en vigselakt åt dig. Och så kan du gifta dig när du vill. Med vem du vill. Är det okej? Okay? Ja, det är bra. Absolut. Hej då. Oj. Vad var det med Lisa? Jag vet inte, hon var väl trött. Var någon viktig pappa med idag? Det var bara Reine. Han ska gifta sig igen. Här, slickor, nu ska vi se. Nu har jag i alla fall... Nu har jag i alla fall kommit på ett sätt att få Reine och hålla fingrarna i styr. Om vi börjar om alltså. Mm. Trädgårdssax eller? Va? Trädgårdssax? Chop chop. Nej. Vad ska du ha Mimmi med Reine till? Hallå. Förlåt alltså, jag menar ingen illa med det. Alltså, det är bara det att jag tycker att han är så hopplöst. Oj, hopplöst fall. Förut kanske, inte länge till. Jag fattar inte vad jag såg och sådana. Och jag fattar inte vad du ser och sådana, alltså. Inte jag heller. Men jag vill ha nej, ursäkta mig ett tag. Men, har du haft ihop det med Reine? Ja. Alltså, han har den märkliga förmågan att få en att sumpa allt för hans skull. Till och med sin bästa vän. Ja, men så där så gör vi tjejer jämt. Vi ger upp allt för männens skull. Ja, visst. Hans, han fick ju alltid komma i första rummet. Under alla år. Ja, de har ju inte bett om att vi ska vara självutplånande. Nej. Hur kul är det att vara tillsammans med någon som inte har något eget? Så alltihopa det som hände, det var mitt fel där. Nej, det menar jag inte. Men att sitta på en pedestal och bli dyrkad, det måste vara rätt ensamt, ja. Pedestal? Men så var det väl ändå inte? Ja, dyrkad? Reine är i alla fall färdigdyrkad. Jaha, men jag tyckte du sa att ni var på gång igen. Kanske det. Men den här gången ska jag äga hälften av allt. Jaha. Mm. Och han då? Vad får han? Mm. Vadå? Han får ju mig. Jag har bestämt mig nu. Jag har bestämt mig nu. Ja, nu igen då. Visst, jag gifter mig med henne. Det är bra, Reine, det är bra. Men vad fan håller du på med? Jag letar efter fler korsord. Jag har löst 22 stycken. Men... Är du inte klok? Fan, fortsätter du så här så kommer du få årets byfånepris. Och vad ska du göra sen då? Lär dig telefonkatalogen utan till, eller? Det har jag redan gjort. Nej. Jag skojar bara. Alltså, Mimmi kommer hit då. Ja, då får jag väl rusa runt och leta efter en ny kvart till mig då. Aldrig i livet. Vi är väl en familj. Dessutom behöver vi vara samlade nu när morsan har det som hon har. Vad pratar ni om? Du har inte sett någon fler korsord någonstans. Nej, du löste de sista. Det här är ju rubbat alltså. Ja, men för fan, hitta på dig själv då. Ja, men ser jag ut som en dagiskärring, va?
Hitta på något själv. Bygg en gillestuga. Lek med Lego eller be morsan göra trolldeg åt dig. Eller gör som tjejerna. Sticka en tröja. Vad är det med henne? För mycket ägg. Nej, protestera inte. Jag behöver lite tom sol. Vad säger du för någonting? Solterapi. Nej, oh, gud, jag trodde det här skulle... Vad skönt. Du gör alltid ont första gången. Idag träffade jag mannen i mitt liv. Åh, oh, yes, alltså, väl att berätta att en ung man skulle ta över hans jobb. Vadå? Du piffade till lite extra då? Ja, kan man säga. Med tanke på alla krämer va? Sprayer, mousser, geléer. Så var jag redan miljöförstöringen. Stackars den här nya killen. Va? Och får ett sexångande Agneta-paket i välkomstpresent. Jag säger bara en sak. Kenta! Va? Va? Kenta var det nya. Förlåt, nej. Bimmi, men din gamla kille är kaka. Jo, då, Agneta. Han kan bli något han också, absolut. Ja, med lobotomi, eller? Ja, men om man fräschade upp sig lite blev lite roligare och lite smartare. Ja, och lite mindre Kent, helt enkelt. Agneta, du ska väl också träffa någon på riktigt snart. Nej, men du är intelligent och du är söt, Agneta. Du är rolig. Det är det som skrämmer människor. Ja, jag tror det är för bra för dem, helt enkelt. Ja, absolut. Jag får tacka. Så länge du håller undan från mina karlar, alltså. Jag skulle önska att jag var lite mer som ni. Som vi? Ja. Varför då? Hur då? Jo, nej, men ni är så... Ni är så modiga, ni är så frispråkiga, ni är så... Birgitta, res dig upp nu. Va? Res dig. Va? Ja. Vad är det? Du ska få se. Vadå? Lilla livet ska jag leva livet. Varmt här. Kan du ligga här? Det är för varmt. Vi byter. Aj. Jag måste kissa. Men jag känner mig idiotisk. Tack ska du ha. Jag trivs faktiskt sådär. Nej, men Lena, du är jättefin i min klänning. Välkommen. Jag har bakat några tacos. Jag har slaktat grisen. Och jag har smalt köttet. Odlar champinjoner och vit servetterna. Det stämmer. Det här är precis jag. Alltså, jag kan inte hjälpa att jag har samma smak som Mimmi när det gäller män. Dessutom så var ju Reine stum nog att dela på två, eller hur? Jag måste byta jobb alltså. Jag orkar inte med de socialpsykologiska effekterna på mitt beteende. Nämligen det att jag också är människa. Stel är inte jag. Äsch, jag får ta männen som de är.
Även om jag blir lite jätteledsen. Ja, Jesus, lite sex rensar bara huvudet. Bara de inte förstör min frisyr. Åh, Birgitta. Nej, jag förstår inte hur du kan höra någonting genom allt det här rasslande. Kan inte du heller sova? Vad gör du? Röker du? Va? Choklad. Barnsligt, va? Tjena, Jimmy. Har du också blivit utsparkad? Det är ingen som sover i det här huset. Jag måste ha hushållspapper. Olga är kanonpackad och bara gråter. Vad hon har lite över? Hon är bara inte med vitt vin eller dagen. Ja. Ja, och så vägde hon sig. Hon har gått upp 2 kilo idag. Taskigt, hörru. Vad har du där? En arm. Den är snart klar. Vad fint, hörru. Jag vet ju att ni har bekymmer, men det är ändå som om ni kan släppa dem i jämna mellanrum. Det måste man, Birgitta, annars är ju ingenting kul. Jag vet, men jag oroar mig jämt för saker så att jag nästan går sönder. För det var då? Ja, för allt, för bimbo och klimax och för tvätten och för tacosen och... Tänk att du bakade egna tacos. Ja, men där ser du själv. Ja, men du sa att det inte var något problem med klimax och bimbo, sa du. Ja, jag ljög. Jag är uppfostrad att säga så. Allting är toppen förutom att allt har rasat. Ja, precis så. Ja, men nu ska de klara sig. Nå. 2 små ungar med en egen unge. Och ingen utbildning, inget jobb, inga pengar. Och så handikappet på det. Men du, de ordnar det. De är betydligt tuffare och smartare än vi tror. Ja, kanske. Och så Lisen då. Vart är hon på väg? Och det är så mycket hon har gått igenom och så... Så mycket som hon ska gå igenom. Men Birgitta, det är ju så mycket fint också. Mm. Ja, men det finns ju inget underbart än en ung kärlek. Va? Nej, jag vet inte det. Ja. Jo, då, det är så stort. Nervöst och pirrande. Jag vet inte om jag tyckte att det var så himla underbart. Ja, hon är rätt person kanske, men tänk om det är fel. Tänk om hon blir kär i någon som utnyttjar henne. Man måste lita på deras egna omdömen. Jag trodde också att jag hade bra omdöme i Lisens ålder. Men... När jag var på konfirmationsläger så blev jag kär i en annan flickas pappa. Och det slutade inte så bra. Vad hände? Jag var så ung och så kär. Ni vet, så där kär som små tjejer kan bli i vuxna män. Jag är fortfarande sån. Jag var ung och kär. Och han... Han var gubbsjuk. Vadå, tafsade han på dig? Mer än så. Låg du med honom? Han låg med mig. Och han sa att jag också ville.
Jag vill sova hos de stora killarna. Men jag är väl en stor kille, Hugo? Jag vill sova hos de tuffa killarna. Jaha, men jag är väl en... Ja, men stick då. Ja. Yeah. Hej, vad tog du vägen? Det blev bara värre och värre. Vilket? Marley förbannade på mig. Är de? Varför då? För allt som jag försökte förklara för förut. Ja, ja. För det där som påminner om vem tar vem. Jag vill inte ta någon av dem. Och inte mer för det töntiga 15-åringar. Mm. Alltså, nu tänkte du ge dig på Hugo, va? Sluta, det är allvar. Ja, förlåt, Lisa. Jag vet att det är allvar. Det var inte meningen att skämta. Men ibland vet du kan det vara svårt att hänga med i alla turer som ni tonåringar håller på med. Jag känner mig inte som en tonåring längre. Du kanske har vuxit ifrån dem lite? Mm. Jag antar det. Mm. Ha inte för bråttom bara. Jag trivs mycket bättre när jag är med sådana som är lite äldre. Sådana som du. Tack ska du ha. Fast jag är inte lite äldre, jag är mycket äldre. Du ser mig bara som en liten flicka, va? Ja, både som vuxen och en liten flicka. En liten flicka som har blivit tvungen att ta på sig för stora kläder. Då får jag väl ta med dem då. Men Lisa, vad gör du? Jag vill. Du, snälla Lisa, nu vet du faktiskt inte vad du gör. Lisa, du måste sätta på dig. Så, snälla, så, sätt på dig. Hjälp till. Lisa, du måste... Lyssna på mig nu, lyssna på mig. Du måste... Snälla, hjälp mig. Och hör på mig nu, Lisa. Du kan inte... Snälla, hjälp mig. Och hjälp mig nu. Vad är det som händer? Snuten i ett nötskal. Ja? Jag menar, sätta dit den för att man kör utan säkerhetsbält eller springer mot röd gubbe.
Det fixar de. Men förhindrat inbrott, det fixar de fan inte. Jag menar, vad betalar jag skatt för egentligen? Där är va? Glas också. Ja, men ta och sopa upp det du då. Jag måste ringa glasmästaren. Och det kommer naturligtvis inte kosta en spänn. Jag tror inte jag känner någon som är lika förbannad som du jämt. Upptaget, helvete. Och är det inte inbrott så är det någon som försöker sko sig på en. Ja, det gäller inte dig. Du är familjen, du tillhör klanen. Ja, fast det är klart. Ju snabbare du börjar jobba här i närköpet, desto bättre blir det. Hajar då? Du kan ju inte glassa runt på en räkmacka hur länge som helst. Du måste ju för fan börja jobba någon gång. Ta lite ansvar. Jag ska det, men inte här. Alltså inte. Så det här duger inte åt dig då, eller? Va? Jag vill fixa någonting eget. Jag vill göra någonting själv. Klar. Men Jimmy, lyssna på det. Vad ska du bli då? Kung? Ledsen, men det kneg är redan upptaget. Jag hittar nog på något. Bra, för så länge du vägrar att jobba här så tycker jag att du ska pröjsa för det hemma. Det där är utpressning. Skitsnack, det är bara sätt att få det här att det kostar pengar att glida runt och lata sig. Ja, men det här är ju inte klokt. Va? Har du krossat varenda ruta i stan innan? Du, det är en massa glas här också, sätt på. Vad gör du? Lugna ner dig. Vet du vad en mobiltelefon kostar? Va? Du är ju kung, du har väl råd. Sopa själv. Hör du, Jim? God morgon. Ja, god morgon. God morgon allihopa. Har ni sovit gott? Så, ska vi se här. Du, får jag fråga dig så? Ja, visst. Varför ska vi stiga upp så här tidigt egentligen? Det är för att vi ska hinna utnyttja all tid. All min tid kommer att gå åt att känna hur trött jag är. Bimbo, det går över när du ser allt vad man kan hitta på här ute. Du kan börja med att titta på utsikten till exempel. Här har jag en matlista, ett matschema kanske man ska säga. Och där står det så här att lunchen idag tar Lisen och Abby hand om. Sanna. Sanna, lugn, jag är inte klar än. Det står så här också att efter lunchen så diskar Sanna och Taggen. Ja, vi kommer att turas om sen. Alla kommer att få diska, alla kommer att få laga mat. Då så, hörrni. Det var väl allt just nu. Ser ni till att ni sköter det så man slipper skämmas för det där ute. Så. Mm. Det är en helt otrolig känsla för vilka som går ihop med vilka. Ser du? Oh, ja, vad kul. Vad missar jag nu? Hur är det med dig då? Om jag inte har fått lungcancer av allt ditt rökande så mår jag alldeles utmärkt, tack. Jag vet, jag ska lägga honom. Det är äckligt. Jag tömmer det ena askfatet efter det andra. Jag vet. Det luktar illa. Jag vet, morsan, jag vet. Du luktar illa. Ja, men lägg av, jag är ingen barnung. När du var tonåring ville du alltid ha en motorcykel. Jag är för stor för att mutas. Du skulle ha fått en redan då, mot att du slutar röka. Jag vill inte ha en motorcykel. Det går inte att köpa mig. Om du slutar att röka, så ska jag bjuda dig på Sveriges alla EM-kvalmatcher. Var de än spelas. Va? Ja. Kvalmatcherna? Mm-mm. Är det på riktigt? Inte bortamatcherna då, va? Jo. Bortamatcherna med. Ja, inget pass. Du kommer inte att glömma. Varför skulle jag glömma det? Duktig pojke. Låt mig vara i fred. Men det var inte min idé att jag skulle ta lunch med Abby. Var det inte? Så kan jag hitta på det helt själv. Stor risk. Men det var så, jag lovar. Lägg av nu, Lisen. Men jag är inte intresserad av Abby, ni fattar ju inte. Nej, det är det som är så jävla ruttet. Vadå då? Jag vet vad du är intresserad av. Gör du? Ja, men du kan lägga av, för jag blir inte svartsjuk.
Ja, idag är Kents första dag i hans nya liv. Det blir bra för honom det. Träna flickorna i basket och så det här. Han kommer att må bättre än någonsin. Mm, kan man tänka sig det gick. Mm, det var inte lätt att övertala honom att ta jobbet. Jobbet, jag visste, jag var dum. Jag tänkte på rökningen. Ska han sluta röka? Ja, han sa att han var för gammal för att mutas. Jaha, vad fick honom att bestämma sig? Jag mutade honom. Mm. Tycker du inte att det är tråkigt att sluta jobba? Mm. Får jag ju mer tid tillsammans med dig? Ja, det är just det jag menar. Men Gun... Det måste ju vara fasansfullt att leva med en människa som ena dagen är som vanligt och nästa är alldeles borta i huvudet. Det vore mera fasansfullt att leva utan den människan. Jag orkar ju knappt med mig själv. Hur ska du då orka med mig? Jag menar, om du inte ens får vilja dig några timmar från mig på jobbet. Gunvor, har jag någonsin berättat för dig att jag älskar dig? Jag vet inte. Har du sagt det så jag glömt det. Så du kan gärna säga det igen. Jag älskar dig. Mm. 534,50. Hej. Hej. Har det varit inbrott här? Ja, skadegörelse i alla fall. Usch, det är ju förfärligt. Saknar du våra tonåringar då? Ja, det är inte utan att det är lite tomt. Hur är det? Jo, tack. Ja, det är ju en del att hinna i fatt med. Ja, jag tycker nu när man slipper ansvaret så känner man sig liksom handlingsförlamad. Jag vet inte hur jag bäst ska använda tiden. Nej, det är precis så som jag känner. Ja, det är så dumt, Lena. Jag verkligen... Jag tänkte att jag skulle ringa så många gånger. Men när vi kunde... Ja, äta ihop. Ja, men gärna. Ja. Men du, tjejmiddag vore ju jättekul. Ja. Men jag ringer Agneta så... Jag bor ju hos henne, så kan du väl ta Milly. Ja. Åh, du menar nu? Ikväll ja, alltså? Ja, visst. Vi har ju bett. Ja, ja. Mm. Vad tycker alla om då? Beef bourguignon, va? Birgitta, gör det lätt för dig. Ta tacos eller något. Tacos? Ja, och guacamole. Det svänger man ihop på nolltid. Guacamole. Men varför ska du sluta vara? Ja, jag har kört mina lopp. Och förresten så har jag en hel del annat att stå i. Åh, oh, det kommer att bli konstigt. Du tillhör ju 3 kronor. Jo, men det är så ont om jobb. Vi måste låta de yngre ta över. Så ni får nog vänja er vid den här nya i alla fall. Det blir inte så lätt. Vi är vana vid dig. Jo, men nu kommer en man i sina bästa år som orkar bättre och som är full av nya idéer, förstår du? Jo, du, Salongo. Jag får inte be dig att hålla ett öga på honom, va? Ska jag? Har han gjort något? Ja, men du vet, vi behöver alla lite stöd så där i början, eller hur? Åh, sant. Men det kommer att bli tomt här utan dig. Det blir inte tomt. Jag fortsätter ju som kassör i idrottsföreningen. Så mig blir ni inte av med så lätt. Barn. Men tänk om du ramlar av. Men det gör jag inte. Jag hade ridit förut. Ja, men det är väl på tiden att jag gör det så. Ja, det är väl inte bästa läget nu i 7:e månaden. Varför inte det? Man kanske aldrig får chansen igen. Jag vet aldrig vad som hände. Om jag bara kunde få förbannade stövlarna. Du fattar inte hur det känns. Jag vill ju, men jag kan inte. Förlåt att jag skrattar, men jag vet hur det känns. Efter ett par av er, du och jag. Jag skulle nog också behöva en sån där stol. Jag orkar inte mer längre. Jag orkar inte. Titta här, små turturduver, vad jag har grejat åt er. Häst och vagn. Inte dåligt, va? Vad kul. Ja. Vilken tid var det, sa du? 7:00. Okej. Jimmy. Bjuder du på kaffe och macka? Visst.
Vadå, får du ingen frukost hemma eller? Jag behöver en kort semester på ett par timmar bara. Oj då, har du och Olga bråkat? Alltså, det är de tre fraser som hon ekar hela dagen. Olga want presents. Have you got a job yet? Olga housewife. Vadå Olga housewife? Hon gör ju fan ingenting. Herregud, Jimmy, jag har ju bara varit gifta på månader. Det borde finnas ångervecka. Tjena. Tjena. Tror du var kär i Olga? Hallå. Jag vet inte. Men vadå? Gick det för fort allting? Eller? Ja. Ni kunde ha väntat då. Vänt? Ja, nej, vi kunde inte ha väntat. Det var liksom inte läge för att vänta. Reine står där, och jag och Olga. Vad ska jag säga till Reine? Vi har lust att diskutera lite. Jag hade snott hans tjej mitt framför ögonen på honom. Hans fästmö. Och kolla in, jag kunde ha fixat att han blev förbannad. Men att han sen vände och blev schysst. Vad var det för något? Du, Reine hade förstått. Dessutom tog det inte särskilt lång tid för honom att komma över Olga. Nu skulle jag veta då. Men du, tror inte att du och Olga kan hitta tillbaka till varandra? Om du ger lite tid. Mm. Jag ska försöka, men ibland måste man trycka på paus. Ja, ja, jag stödjer dig vad du gör, det vet du. Mm. Kanske ska skaffa ett hund istället. Allt det här jobbet innan man ens har kommit upp på hästen. Har jag någonsin sagt till dig vad jag tycker om hästar egentligen? Ett tusental gånger, men ta en gång till. Du, Sanna. Det här med Katarina och mamma och alltihop. Oj, ännu en sak som du älskar att tjafsa om. Ja, men vi hinner ju faktiskt aldrig komma till punkt någon gång. Det är väl knappast mycket. Katta är ju där jämt. Tycker du så illa om henne? Hon är fruktansvärt tröttsam. Ja, men det kan du också vara ibland. Blanda inte in mig i det här. Du får göra vad du vill med henne, men jag vill inte veta. Ja, men jag tycker faktiskt väldigt mycket om henne. Pappa, jag vill inte veta. Ja, men om ni kan bli vänner och... Ja, och gå och käka hamburgare och gå på bio och ha det mysigt tillsammans. Glöm det. Varför kan du inte bjuda till lite grann åtminstone? Du kan hålla på och fippla med henne hur mycket du vill, men hon blir aldrig min kompis. Och tror att hon ska bli min nya morsa så kan du ju glömma det. Jag är lite för gammal för det. Jag vill bara att vi reder ut detta. Kan du göra med henne? Jag har en mamma. Jag har vänner. Hon är ingenting. Inte ens för att hon betyder någonting för mig. Nej, jag är klar. Hur går det för dig? Tack så mycket. Det blir inte billigt det där, va? Hörru du, det var inte middagen du lämnade mig med sist heller. Som ett litet blåmärke bara, Reine. Vad menar du? Va? Ja, är det någonting du är bra på så är det väl att söka stöd och tröst någonstans. Men hörru du, dratt upp den diskussionen här. Vad har du gjort med hon? Det är ingen diskussion, Reine, det är bara fakta. Ja, men jag är trött på att klara allting själv. Tycker du klarar alldeles utmärkt? Tycker du? Ja. Ja, men jag vill inte. Jag vill dela det med någon. Med dig, Mimmi. Mm, du säger ju aldrig de magiska orden. Ja, vilka är de då? Att jag älskar dig? Nej, nej. Att jag vill gifta mig med dig? Va? Nej, det är ju så trevliga ord alltihop, men inte de. Vad är det för ord du snackar om då? Att du inte bara vill gifta dig med mig, utan att du vill dela allting annat också med mig, skriftligen. Du, om vi gifter oss, Mimmi, så får vi ju hälften. Skriftligt, Reine. 50-50. Men varför ska du in i affärerna på det här sättet för? Ja, men se er omkring. Va? Det är ju bara en massa problem som kostar pengar. Du, problemen har jag redan betalt för. Nu vill jag ha del i vinsten också. Du, kan vi inte käka middag ikväll och snacka om det? Va? Jag har redan sagt allt jag ska säga. Dessutom är jag redan bortbjuden ikväll. Till vem då? Till vem då? Stuvade makaronerna. Åh, oh, det kommer, det kommer.
Sätt dig eller lägg dig så bekvämt som möjligt. Slut ögonen och spänn vänstra handen hårt. Håll kvar spänningen i vänstra handen medan du tar ett djupt andetag. Andas in och håll andan. Håll andan och känn spänningen i bröstet och vänsterhanden. Och andas ut och slappna av i vänsterhanden och i hela kroppen. Lägg märke till skillnaden när kroppen slappnar av. Färdig! Nå, tyckte du att avslappningsbandet hjälpte? Ja, det är perfekt. Det är bättre. Vad bra. Du ser mycket lugnare ut. Du får väl sätta på det varje gång som du blir röksugen. Ja, det kanske kan bli lite tjatigt, vet du, men... What's wrong? You look hysterical. I hope this diet will work. Men du är ju redan smal. För smal. No, I don't want to look like Lemmy Ball. Du behöver inte oroa dig. Jag har betalat för maten själv. Ja, men du kanske tycker att jag är lite väl hård, men det är bara för ditt eget bästa. Nej, Reine. Allting du gör är för Reines bästa. Lunch, Reine? Vitt vin och proteiner. Nej, tack, hörru. Du, det var ett jäkla taskigt påhopp det där, Jimmy. Ja, det är möjligt. Men det var ärligt. Och det var för ditt eget bästa. Alltså, du kommer bli exakt som din morsa en vacker dag, vet du? Hur är hon då, tycker du? Så fort man är uppriktig så har man bara sarkasmer tillbaka. Nej, men titta. Nu blir det nästan synd om Reine. Exakt så säger hon också. Ja, men hon har ju rätt. Alltså, det är löjligt om hela den här grejen ska stupa på en sån skitsak. Vilken skitsak? Ja, vad ska hon med delägarskap till? Jag har väl alltid gett henne det hon behöver. Hörru, om hon vill gå tillbaka till dig en gång till efter allt det där, då är det bara för dig att skriva på de här papperna. It's so nice that you're good friends again. Can you give all the more wine? Vad håller du på med? Very stewardess diet. Lots of egg and lots of white wine. And Olga will be beautiful. Där, nej. Där kommer han. Den nye. Ja, så han? Ja, han borde väl vara på ingående nu. Ja, men se, där har vi honom. Kanta? Mm. Herregud. Ska jag behöva jobba med en alkoholiserad loser? Var är du, Agneta? Man ska alltid se på folk som om det var för första gången. Så. Det blir bra, Agneta. Han är ju mycket bättre nu, säger alla. Vilka alla säger det? Var är du? Tror du verkligen att jag skulle rekommendera honom hit ifall han inte var i fin form, va? Hej, Kent. Hej. Jag tror att jag kommer att svimma. Va? Men vad är det med er? Ta dem här. Kent försöker sluta röka. Toppform. Verkligen fin form. Kom in. Står jag? Nej. Det här kan vänta några minuter. Vad är det? Allt har blivit fel som helst. Jaha, hur då? Ingenting blev mindre fel av att jag tog lunch med Abby. Nej, just det. Alva nämnde någonting om det. Jag fattar inte riktigt vad hon var ute efter, men... Du tycker inte om Abby, är det så? Jo. Men det var att... Sandra trodde att det gick för mycket om honom. Och vad Abby tror, det vet jag inte. Men det är väl bra att man gillar varandra, menar jag? Ja, men... Abby är ju Sannas. Ja,
Då är det väl ingen fara på taket då? Jo, men... Hon gjorde slut med honom för att... Hon trodde att han var kär i mig. Men Tarkin tror att jag gillar honom. Mhm. Men vem... Vem gillar Abby då? Han gillar oss allihop, men... Han är kär i Sanna. Men han tror att... Sanna är kär i Tarkin. Men jag tror tvärtom att det är Tarkin som är kär i Sanna. Jaha. Men vem är Sanna kär i då? Abby eller Tarkin, jag vet inte. Hon blir sur på mig för att jag är med Abby. Hon tycker om att bli tröstad av Tarkin. Ja, då hade jag rätt då. Ja, att du är kär i Abby. Nej. Nähä. Ja, Lisen, det här verkar ju långt mycket svårare att hänga med i än en doktorsavhandling om kyrkans separation från staten. Du, vi gör så här. Jag försöker sätta mig in i det här och så kan vi talas vid lite senare. Ska vi säga så? Mm. Hej då. Hej! Välkomna! Stig in, stig in. Oh. Vad fin du är, Birgitta. Har du satt upp för vår skull? Ja, och du. Va, nej, men vad fint det här var. Tycker du? Vilken läcker färg. Tack. Varsågod. Åh, tack. En sombrero. Det kan hålla till allt. Jasså. Kan jag lägga den? Ja, lägg den bara där. Varsågod. Men kolla vad snyggt, men vad snyggt du har gjort. Va? Birgitta, jag sa att du skulle göra det lätt för dig. Du har lagt ner ett jättejobb. Ja. Nej, men det där, det var väl ingenting. Det enda som var lite besvärligt, det var att baka tacoskalen. Har du bakat dem? De finns att köpa överallt, Birgitta. Kostar ingenting. Yes. Ja, jag är i alla fall med mig det enda som gäller ikväll, och det är tequila. Härligt. Hur mycket tequila som helst. Jaha, så bra då. Mm. Hur skön och hur ljuv är du icke, du kärlek så följd av lust. Må din barm vara mig så som vinträdets klasar, och doften av din andedräkt så som äpplens doft, och din mun så som ljuvaste vin. Jag är min väns, och till mig står hans åtrå. Ke? Ke? Inte visste jag att du var en sån höjare på språkklimax. Jag tycker det snarare lät som något porrigt. Porrigt? Oerhört estetisk och kristen porr i så fall. Det här var ett citat ur Höga visan. Och jag tänkte att jag skulle be er fundera lite över vad kärlek egentligen innebär. Vad betyder kärlek för er, för dig, Bimbo? Att vänta barn. Mm. Och vilja sätta på någon. Fast den sitter i rullstol. Kärlek och tycker hon är en höjdare för att hon säger helt sjuka grejer. Nåväl, jag hade ju tänkt mig kanske ett något mer filosofiskt resonemang, men okej. Okay. Finns det ingen som tycker att det finns en poäng i att hålla lite på sig? Jo, du. Kärlek är att kunna lita på någon helt och hållet. Kärlek är att våga vara sig själv. Att kunna skratta ihop. Men är kärlek och vänskap så olikt varandra egentligen? Hur ska man kunna älska varandra utan att vara vänner? Någon skillnad måste det väl ändå finnas. Kärlek betyder ju passion också. Men är det passionen som talar om att det är kärlek? Och vad är då vänskap i så fall? Att prata om allt. Och även det som känns jobbigt. Att inte behöva vara svartsjuk. Att inte behöva tävla. Och kunna lämna någon i fred utan att det behöver betyda goodbye forever. Att kunna skratta ihop. Mm. Jag tror att Abby har rätt där. Det är viktigt att kunna skratta ihop. Visa att man respekterar varandra. Och då menar jag alltså att man skrattar tillsammans. Och inte åt.
Bimbo, kan du respektera mig lite och flytta på dig? Det skulle vara rätt skönt att prova på att andas lite. Bra idé. Bara. Ja, men alltså, det här var absolut godaste tacos. Tacosar. Tack. Godaste mexikanmaten jag har ätit. Mer till gillar. Ja, nej, men jag har så mycket. Tack. Måste man ha salt och citron, hörni, i varje gång? Ja, det måste man. Det är spritkultur. Okej. Skål för att katterna borta vid dotter kan dansa på bordet. Skål. Jag saknar dem lite grann. Faktiskt. Hur går det för Klimax och Bimbo nu, tycker du? Jo, det går jättebra. Men det kan ju ändå inte vara så lätt. Så unga och ja, allt annat. Men det är inga problem. Skulle du inte vara med på resan? Jag tycker inte om sådana där evenemang. Varför inte det då? Ja, för att så. Nej, nu pratar vi om något trevligare. Jag ska hämta mera såna här tacosar. Alltså det här receptet. Jag bara måste ha receptet, Birgitta. Nej, nu har jag bestämt mig. Alltså, vill Mimmi göra vår kärlek till en ekonomisk transaktion, då får det vara. Ja. Är det allt du har att säga, va? Kan man få be om lite engagemang, kanske? Du, allt snurrar inte bara runt dig. Jag skiter väl i dina små problem. Vad är det med dig nu då? Har väl annat att tänka på än David? Är det något som har hänt? Sluta röka. Va? Ja, men det är ju kanon, Kenta. Grattis, hur länge har du hållit upp? 9 timmar och 32 minuter. Oj då, så länge. Lycka till med resten av livet. Du, jag kommer bli rik, vacker och berömd. Ja, vad bra. Då kanske Mimmi vill ta det tillbaka, va? 10 years after, vet du. Hon verkar ju inte tänka på annat än pengar nu för tiden. Nej, du. Hon var alldeles för vass för dig, men då har du aldrig hajat. Hör du, hon vill ha en liten diskussion om stålarna innan hon tar mig tillbaka bara. Ja, här är Mimmi. Hon har hittat en lucka i försvaret. Sorry I disturb. I will just get my dinner. Jaså, ska du ha ett ägg till, eller? No egg, no need. Olga will be very thin. Så här gör du det, fattar du? För en timme sen så kunde jag bara jonglera med en apelsin. Lägg av med det där. Finns det inget bättre att använda de där händerna till än det där? Vad brukar tjejerna göra när de lägger av och röker? De stickar. Fan vet. Jo, det gör de. Men inte det. Fan vet vad jag ska göra med Mimmi. Tror du hade bestämt det? Ah, jag börjar förstå poängen med det där med saltet och citronen nu faktiskt. Ja, Birgitta. Nu ska du och Leif få ihop det igen då, Lena. Hit the road, Jack. And don't you come back.